Jag följer ganska många SD:are på Twitter. För att jag vill veta vad de tycker och tänker. Det gör ganska många på kommunal nivå. Och då händer det... Det här kommer ha med saker och ting att göra. Och då händer det så här ibland att någon skriver så här, typ så här, ut med arabpacket! Och det lägger mig inte i. Och så. Jag är ingen expert. Men då händer det, jag skulle vilja säga titt som tätt, att någon så här SD:are med typ ett polsklingande namn, jag vet inte exakt om det heter, men typ Isabella Skorupko. Att det är som någon SD:are med polsklingande namn som bara skriver så här, alltså kommenterar på den tweeten ut med arabpacket. Och då skriver jag så här: ni borde ha gjort som vi gjorde i mitt hemland, där vi inte släppte in de där jävla islamisterna. Men såklart ni gjorde det, för ni är såna veka, mesiga svenskar. Ni borde vara mer som vi polacker i Polen, kaka på kaka. Men liksom så. Och liksom så va? Och när jag läste dem så fick jag känna såhär, okej. Okej, vad kommer hända nu? Såg fram emot kommentarerna på den va? Och då blev jag så jävla häpen. För då var det nästan alltid så här att folk, alltså att andra SD:are, alltså svenska SD:are, riktiga svenska SD:are, att de svarade så här: fan vad bra sagt Isabella Skorupko. Då har du verkligen rätt i. Gud, vi är såna jävla mesar. Vi borde vara mer som er polacker i Polen. Ni är så himla jävla bra. Hurra för Isabella Skorupko! Och när jag liksom läste de svaren, då blev jag så här: okej. Och det här hade jag inte väntat mig alls. Och så här: nej men nu förstår jag inte riktigt. Och jag bara så här, för jag förstod att nu har jag missat något. Och jag bara så här, jag kände så här, jag blir så jävla perplex va, för att alltså, jag är ju antagligen gammal då, för som jag minns det så tycker vi att polacker är skräp. Så att jag blev så, jag blev verkligen så här: okej. Att jag, har jag legat under en sten de senaste 10 åren? Jag kom ihåg att jag bara gick rätt in i badrum och tittade själv i spegeln och sa så här: okej, boomer. För oj vad tiden går. För jag vet ju att vi liksom tycker att, liksom att polacker, det är ju liksom usla människor. Och att det blir sån himla liksom disparans där då. För jag trodde folk skulle svara så här: vad fan fick du i luft ifrån, jävla plattskalle? Håll käften och lägg asfalt på min uppfart. Liksom. Vilket hade varit normalt då. Men tydligen inte. Och då blir det bara så liksom... syntax error i huvudet på mig, varför att liksom polacker var ett av få folk som verkligen fick, för de förtjänar nazisterna. Helt sjukt.